Det är helt enkelt så här att om man arbetar till exempel på en internationell marknad som affärsman, kvinna. Även, det gäller även i Sverige, men om vi pinpointar just den internationella marknaden så träffar man ju ganska många likasinnade från näringslivet. Och man hamnar i situationer där man kanske går ut och äter tillsammans, man förhandlar i väldigt många olika situationer. Och för att så att säga stärka den relationen så kan det vara bra om man kan berätta om någonting om Göteborgs kulturhistoria. I Frankrike till exempel så läser man hur man gör det. Även på tekniska och handelsuniversitet så att säga. Vi har inte riktigt den biten här i Sverige och vi fyller så att säga det eventuella tomrummet med det. Ja, det finns annat att prata om än kanske golf. Ja. Även om golf är till. Vad spännande. Hur går det till? Vi har ett utbildningsprogram som sträcker sig över ett halvår där vi en gång i månaden ungefär ordnar utbildningsdagar, halvdagar i olika teman. Vi har börjat med ett, det var Göteborgs industrihistoria i maj. Ett annat vi hade i juni var Göteborgs konsthistoria. Och då är vi på respektive institution också. Så när vi pratar om konsthistorien så är vi såklart på Göteborgs konstmuseum. Och idag har vi kommit fram till den femte utbildningsdagen. Då är det Göteborgs teaterhistoria. Det är såklart på Göteborgs stadsteater. Alla de här dagarna avslutas också. Det är alltså föreläsare från universitetet. Men varje dag avslutas med ett mingel hos en företagsvärd som själv berättar hur de använder sig av konsten eller kulturen i sitt företag. Och där kan man knyta ihop säcken så att säga. Mm. Vad är det för företagare som väljer att gå det här programmet? Det är väldigt blandat ska jag säga. Bland annat har vi deltagare från Volvo och AstraZeneca. Vi har ett investmentbolag. Göteborgs Operan faktiskt, de har ju en ganska stor marknadsavdelning. Så det är ganska blandat. Mm. Nu har du kört 5 seminarier. Vi körde 50 idag. 50 idag? Av 7. Vad är reaktionerna så far? Ja, från deltagarna så är det odelat positivt. Det enda som inte har varit så pass, det har varit att man har velat ha mer. Man har velat ha lite mer. Men det har ju lite grann med tiden, det är ju en ren föreläsning. Så dels så får några har berättat att jag tror att det var någon gång i Kina att de faktiskt under tiden här märkte att de hade mer på fötterna när man träffar. För att det är ju en trovärdighetsfråga det här med kunskap. Att man så att säga kan dels föra sig väl lite grann åt dig, men man kan prata om sin egen stad på ett liksom bredare perspektiv. Och så att det är väldigt positivt. Många vill gå en fortsättningskurs också. Vi ska se om vi kan lyckas sy ihop det.